Hallå på er, välkommen till ett kallt Österrike. Jag ska sätta på mig sockar. Välkommen tillbaka till en ny video. Jag hoppas att ni mår toppen, toppen, toppen. Och att det inte blir rundgång i ljudet nu. För att kameran står på ett lite konstigt ställe. Alltså det är 7 grader termometern. Det är kallt men friskt och fint. Jag är fortfarande på det här stället som jag var på i senaste videon. Det är en dag efter som jag slutade, alltså dagen efter. Jag slutade förra videon igår helt enkelt. Så nu håller jag på och ska koka lite kaffe. Jag håller på att frysa ihjäl. Och sen så när jag ätit frukost så tänkte jag åka och handla mina ägg. Som jag inte fick handla igår för det var söndag. Och sen ska jag åka och hitta vatten för att jag måste fylla på. Jag måste börja fylla på vatten snart för att det börjar sina i tankarna. Och ja, det här är första gången som jag fyller på den för att jag har inte fyllt på en enda gång på hela resan. Så det är ju jättebra. Nu har vi ändå varit borta. Jag vet inte ens hur länge vi har varit borta ännu. Men i alla fall. Så nu tar vi oss vidare. Jag vet faktiskt inte. Jag tänkte kolla en parkering efter att jag kommer till stället där jag kan fylla vatten. Då tänkte jag kolla liksom vart jag ska fortsätta. Om det blir Italien på en gång eller om det blir något mer ställe i Österrike. Det återstår att se. Nu måste jag koka mer kaffe. Och sen måste vi åka och fylla på vatten. För det här håller inte. Gud vad kallt det är. Jag har inte kollat någon parkering ännu. Och dit när jag ska fylla på vatten är det inte så långt tror jag inte. Det är bara en timme att åka. Så att jag tänker att då gör vi det, värmer upp oss lite. Så åker vi dit. Och sen därifrån så tar vi reda på vart vi ska liksom. Alltså Gardasjön är ganska nära här. Så frågan är fan om vi ska åka till Garda. För att Schweiz åker liksom ner lite så här. Och jag kan inte åka in i Schweiz som det ser ut nu. För att jag har inte de vaccinationerna på Milan. Eftersom att Schweiz inte tillhör EU. Så om man åker runt Schweiz lite grann så kommer man lite neråt liksom. Och då tror jag att man kommer typ nära Gardasjön. Men det är ju Italien. Så nu hoppar vi händelserna i förväg. För vi är fortfarande i Australien. Nej, vi är fortfarande i Österrike. Alltså bara. Sen ska vi till Milano också och titta på Il Duomo. Alltså den är så jäkla vacker. Jag har varit där innan. Men I can't wait to get back and to alltså att Milan får komma till Milano. Milano i Milano. Så kul. Och jag har inte visat det där ute va. Det har snöat på bergen. Alltså det är så himla vackert. Jag var på en morgonpromenad. Och det var alltså så här, det är nästan så att man börjar grina liksom, att det är så vackert. Alltså okej, nu ska vi ta oss ut här. Jag håller på fortfarande att frysa ihjäl. Nu har jag fastnat också. Jag hade inte planerat idag att jag skulle göra en ny video. Det var lite spontant. Men det gillar vi, spontanitet. Så ska ni få se den här utsikten. Alltså, wow. Det här är så jävla magiskt. Nu ska vi lägga in Milans bädd här inne. Ursäkta om det blir lite stökigt just nu. Lägger vi den här. Gud, jag skulle verkligen behöva slänga skräp, säger jag. Min skräpkorg är lite full. Så tar vi kaffet. Det är viktigt. Jag tror som sagt inte att det var snö igår. Men hur fint. Alltså, det här är så magiskt. Det är helt. Alltså, när jag gick här i morse, alltså det är nästan så att det liksom kom lite såna här glädjetårar. Och vet ni vad jag hörde? Alltså, det här, ni kanske kommer tycka att jag låter helt sjuk i huvudet nu. Men när vi gick, alltså vi gick typ en bit upp i det där berget liksom. Inte jättehögt upp, men ganska. Och så liksom, det är helt tyst. Alltså, det är så här, vinden ligger på ett håll och så bara. Har jag ett sånt där ljud? Och jag bara.
nej men gud, är det björnar här, tänkte jag. Och sen hör jag från andra sidan, alltså uppe i det här berget, typ samma sak. Och jag bara, men gud, tänk om det är björnar som typ ropar på varandra. Det hade varit så jävla coolt. Och så satt jag och stod och tittade jättelänge för att se om jag såg någon björn. Men det gjorde jag inte. Utan har jag googlat om det finns björnar i Australien. I Österrike. Och det finns, men det är tydligen inte så vanligt. Så det var antagligen inte björnar. Men jag var nästan helt säker. Det kändes som så här. Wow, alltså du vet, både jag och Milan reagerade. Milan satt här och tittade när jag bara... Alltså det var verkligen såna... Alltså björnar låter ju lite speciellt liksom. Och det var verkligen ett sånt typ av läte liksom. Så det var skithäftigt. Och jag hoppas att det var björn. Alltså så här. Även fast jag inte såg någon så hoppas jag ändå att det var det för att... för upplevelsens skull. För om det var typ en motorsåg, jag... Ja, då är det lite tråkigt liksom. Men jag vet inte, som sagt, alltså, som jag läste på Google så stod det typ så här: björnarna och vargarna återvänder till Österrike eller någonting. Så det kanske inte är jättevanligt och de kanske inte är här där det är liksom skidort. Men det är inte säsong nu, vet ni, så det är inte en kotte här. Så då kanske de inte är hem, plus att corona har gjort under för naturen. Bra, får man en puss? Tack. Okej, kan vi få lite värme nu då? Det är hot, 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 hot. Jag är så kall, kall, kall. Och du är så varm, Milan. Oj, har jag glömt att ta med mig. Jag tror jag har glömt att ta med mig nyckeln. Alltså nu börjar den lampa lysa. Vänta. Den här lampan har jag aldrig sett tidigare. Så nu måste jag ta fram... boken. Jag vet inte om jag måste stänga av den för den är röd. Underhavande. Teknisk data. Här. För låg kylarvätskenivå. Vadå för låg kylarvätskenivå? Jag har ingen kylarvätska. Eller den här? Ja, kylarvätska. Så jag måste fylla på kylarvätska alltså. Det är den här lampan som lyser. Ser ni den? Ja, den ser ut så här då. Oj, vänta. Det är den här lampan. Den. Och då står det, kontrollera kylarvätskenivån. Ska bara vara extra noga och slå en signal till min far och fråga om det är brådskande, om jag behöver åka till en mack ASAP. Eller om, fan det är måndag, han jobbar ju då. Eller om det är... Jag måste gå ut och kolla i motorhuven, tror jag. Så... Fan, det är som precis att det blir varmt inne i bilen. Alltså, jag tror... att det här... Alltså, nu får ni inte mobba mig om jag har fel här på... alltså, nu. För att, jag menar, jag är inte proffs. Men jag tror att det här är kylvätskan. Och den är, alltså den är ju lite låg. Ser det ut som. Där ska vara min och den är väl strax under nästan. Eller den är inte strax under, den är precis på min typ. Så att ja, jag behöver åka och köpa kylvätska. Men som sagt, jag vet inte om det är så att jag måste köpa det. Jo, det är nog viktigt att köpa det på en gång. Det är nog en grej, för den kyler väl ner motorn liksom. Ja, nej, det här är viktigt. Muy importante. Ja, det får vi fixa. Hej. Förlåt om jag stör på jobbet. Jag måste fråga en sak. Kylarvätskan är låg i bilen. Aha. Vanligt vatten? Aha. Mhm, okej. Okay. Aha, men det är ju inte minusgrader här. Ja, men då är det rätt i alla fall. Fan vad svår den var att vrida den här runt. Så man inte råkar öppna den. För ofta går man ut och bara, oj, jag råkade öppna den här. Är det här farligt att få på händerna? Mhm. Nu har jag fyllt upp den till hälften. Alltså, ser du att det är ett streck i mitten där? Där behållaren sitter liksom... Nu är den dit. Eller ska jag vara lite mer? Då tar jag allt det här vattnet.
Ser ni vilken tur att jag ringde och frågade pappa? För nu var det bara att hälla i vatten tydligen. Och så funkar det. Ska se om den kommer tillbaka, lampan. På med hot, hot, hot. Och sen så kör vi helt enkelt. You don't even know me like that. Are you past my time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night. Throwing drinks back. Stället som vi skulle hämta vatten på, det var typ en sån här smal liten bro, alltså man kan inte köra på den. Alltså det var liksom ett stopp, så man var tvungen att gå över den. Och det känns ju lite overkill. För då var det liksom att man skulle gå över den och sen var det lite till och sen var det längre bort. Och sen, då ska jag behöva gå med dunkarna så långt liksom. Och det funkar inte. Så nu håller jag på att kolla på en annan, ett annat ställe där man kan parkera då för natten och hämta vatten. Och då behöver vi åka tillbaka för att komma ut på den vägen helt enkelt. Men det står att det finns en brunn och då antar jag att det ska finnas vatten där. Jag ska se vad de har skrivit. Där jag har parkerat, där jag står nu, så finns det massa får. Alltså kolla, massa killingar. Så söta, titta! De hoppar runt. Ni får se bron som min GPS tyckte att jag skulle åka över. Jag var på väg över här också. Nej men alltså titta, den här bron tyckte GPSen att jag skulle köra över. Titta här. Jag tror inte att det hade gått speciellt bra. Men nu åker vi till ett annat ställe då och letar vatten där. Och jag har en intressant sak att säga. Vet ni var det här stället ligger? I Italien! Så jag ska alltså, för att jag har skrivit det på min Instagram, att när jag kommer till Italien så ska jag pizza så, och dricka italienskt vin. Jag har en flaska italienskt vin. Och jag har pizzadeg, men jag har inga ingredienser. Så när jag ser en affär så ska jag hoppa in och handla så att jag kan göra pizza. Och det andra liksom. Oh my god, snart Italien! Så hörni, gud jag börjar alltid prata innan jag sätter på kameran. Nu har jag hittat en butik här som heter Spar. Och jag har ingen aning... Ingen aning om vad det är för butik eller någonting, men jag tänkte att... vi kollar vad de har helt enkelt. Jag vet knappt vad det är jag ska köpa, känns det som. Men jag ska gå och hämta en påse i alla fall. Det ska vi göra. Så här ser den ut. Spar. Det känns ju sparsamt liksom. Och bra. Det behöver vi. För våran lilla kassa. Som inte är så stor. Ingen aning om vad det är för typ av affär. Men det här ser lite kul. Spännande. Jag har min lilla påse. Så att vi testar och ser om vi kan hoppa lite. Här finns hygien-sanitizer. Jag tänkte att man kan ju faktiskt ha oliver på pizzan. Jag är ju vegetarian liksom, så jag äter ju inte skinka och sånt. Men oliver, det kan ju vara. Jag ska bara ta en sån här. Man har ju ingen aning om vad det är eftersom att man aldrig har... Men den här så kanske är godare. Plus att den är på extra pris. Den tar vi. Här har vi äggen.
tror att vi ska ta två kartonger. Ja, vad små de var. Vi kan ju faktiskt köpa en ny flaska. Italienskt vin också. Om ni vill det. De har ju diverse olika saker liksom. Att välja mellan. Det är bara det att man vet inte vilket som är italienskt. För att på Systemlaget finns det ju både rena tårtbitar med sötma. Och det finns allt man ska leta efter. Men här får man gå på etikett. Typ. Så jag tror att jag är, oj, tror att jag är jättetrött. Jag känner det nu. Och då sitter Milan. Jag är verkligen sjukt trött. Men det ska bli nice att komma till Italien och få göra en god pizza. Så att nu har jag mina ägg också. Och nu ser jag att mitt minneskort blinkar. Så att vi gör så här. Vi ses i Italien helt enkelt. Så hörni, nu har vi precis kommit fram till den här platsen som jag står på och ska hämta vatten på. Och vi är i Italien. Alltså jag är så himla glad. Men alltså om någon blir kissnande just nu så I feel ya. För att den här går i ett. Det är här som sagt som jag ska ta vatten ifrån. Gud, ser ni hur fint det är? En liten så här sjö här. Och sen den här jäkeln sprutar också vatten. Så ja, om någon blir kissnande så förstår jag ju som sagt. Men vi ska fylla på vatten i den där i tanken. För det är med min lilla dunk. Sen vet jag faktiskt inte hur jag kommer göra. Om jag kommer sova här eller om jag kommer åka vidare. För att här finns det absolut inget nätverk överhuvudtaget. Och jag vet inte riktigt vad jag tycker om det. Alltså så här, visst att man inte behöver ha telefonen, men skulle det vara någonting så är det himla skönt att ha nätverk liksom. Så gud vad svårt, den här sprutar snett. Ja men då skulle det i alla fall vara skönt att ha telefon och internet liksom. Nu kör jag menar. Så att jag kanske bara fyller upp dunkarna här och sen går en liten promenad med Milan. Och sen kanske jag letar efter en annan parkering. Så ja, men vi är i alla fall i Italien. Det känns så himla bra att vara här. Det känns så himla bra. I'm home. Det är någonting som kan vara lite jobbigt ibland med liksom vanlife och så är det parkeringar. Alltså jag menar, gud vad rädd jag blev. Jag trodde att det var någon som stod och kikade in där på hörnet. Men det är den här pumpen med vatten. Ser ni att man ser vattnet liksom i hörnet där? Och den sprutade till så här. Och det såg bara det i ögonvrån. Men det såg verkligen ut som att någon stod och kika in. Jo, alltså det kan vara att hitta parkeringar så här. För att man vet ju inte hur en parkering är när man kommer hit. Dit. Och man vill ju ändå ha en, alltså man vill ändå att det ska kännas bra liksom. Jag kan också säga så här att vägen upp hit, den var ingen rolig. Det är grusväg och backen är ungefär, ungefär i den här lutningen liksom. Helt galet, jag fattar inte ens hur Alejandro klarar det här, men det gör han. Det är så jävla bra. Okej, nu är ni med. Alltså kolla neråt. Jag tror inte att det är lika, att det är, alltså jag tror inte att man uppfattar lutningen på kameran. Men så ser ni hur det här. Jag åker. En timme och 44 minuter. Men vadå gränsövergång? Nej. Nu är den ute och cyklar den här. Vi ska inte åka någon jävla gränsövergång. Vi måste stanna någonstans där vi har internet. Och kolla upp det här. Kolla fint.
såg att GPSen ville att jag skulle köra in via Schweiz, men den här tar en annan rutt. Så nu åker jag liksom precis på, vänta, jag ska stanna. Jag bara ser så att det inte kommer någon. Ser ni att jag åker precis på schweiziska gränsen, men jag är innanför Italiengränsen liksom. Alltså det här kommer vara värsta bergsvägen. Ser ni? Alltså herregud, åh, jag orkar inte. I vilket fall som helst så såg jag att, eller mitt batteri blinkar nu. Och nu orkar jag inte stanna och hämta min batteri. Så att vi gör så här att vi ses på nästa parkering helt enkelt. Jag har duschat och jag har gjort klart pizzan. Jag har inte smakat den ännu, så att jag ska smaka på den och se vad det smakar. Jag har smakat på vinet dock. Och det smakade superbra. Så att nu är det bara att hugga in här då. Den är lite hård. Men det ska väl kanten vara på pizza. Eller? Men om man bara ska äta så här. Mm. Det är riktigt. Smakar så himla gott. Hallå, det här är redigerings-Andrea. Jag såg att det sista klippet har försvunnit. Så att det finns inte med. Så att jag tänkte bara ta tillfället i akt att säga tack så jättemycket för att du har tittat till slutet på den här videon. Jag hoppas att du mår bäst vart du än är i världen. Och om du gillar de här videorna så får du jättegärna ge en tumme upp. Eller prenumerera på kanalen. Och så hoppas jag att vi ses i nästa video. Ha det bäst, ciao!